Hej hej! Henrik här igen. Dags för pro-tip nummer 4. Och idag ska vi prata lite grann om vår mobility screening. Och en sak som jag faktiskt har förändrat när jag har jobbat med Kinexit ett tag här nu i hur jag gör screeningen. Och det handlar om, vi ska gå till nästa här, det handlar om våra framåtböjningar. Och våra framåtböjningar, jag upplever att våra elever de böjs, alltså de gör för små förändringar. Och det blir ofta så att de gör en 8-10 repetitioner på varje screen. Och det blir ganska mycket och det påverkar dem senare i screeningen. Så att det jag har börjat göra nu, det är att jag faktiskt har tagit bort det här med att göra screeningen mot en vägg. Jag ställer istället dem helt fritt på golvet. Jag ställer dem med tåspetsen både vid den inåtroterade och den utåtroterade framåtböjningen. Så ställer jag dem med tåspetsen på nollan istället och så lägger jag ut måttbandet som ni ser här på min film här, framför dem. Och istället nu för att böja sig ner, röra väggen, komma tillbaka igen, backa lite grann och så göra det här i små steg. Så låter jag dem göra det fritt ut längs med måttbandet. Så långt de kan, för då får vi en repetition på varje ben med inåtroterad och en repetition på varje ben med utåtroterad fot. Det blir färre repetitioner, det går snabbare att göra och det blir mer skonsamt för eleven. Så istället för att köra väggen på, sen måste vi naturligtvis när vi går tillbaka sen till att göra bakåtböjningen, då behöver ni en vägg, självklart. Men i framåtböjningen, låt dem göra det ut längs med måttbandet istället för mot väggen så får ni färre repetitioner, det går fortare och det blir mer skonsamt för eleverna. Lycka till!